Hej och välkommen tillbaka till Storytime. Idag är det dags för Storytime igen och som ni ser, Halloween-pyntet är borta till min stora sorg. Jag ska julpynta lite i bakgrunden till nästa video, men idag så är det bara gamla hedliga ljusplattorna som gäller. Om ni är nya på kanalen så heter jag Evelin. Jag berättar läskiga storytimes på torsdagar. Jag lägger upp andra videos på tisdagar och söndagar ibland. Och det kan vara allt från makeup till reagerar på läskiga TikToks. Och sånt finns det massa på min kanal också. Men idag är jag här för att berätta en läskig storytime medan jag sminkar mig. Och vi ska sätta igång med en gång. Jag har en hemlig beundrare på jobbet. Och deras hemliga brev har tagit en mörk vändning. Varje gång jag hittade en ny gul jäkla post-it-lapp på min dator visste jag att det skulle bli en dålig dag. Min hemliga beundrare hade den effekten på mig. Först hade lapparna börjat ganska charmiga. Några artiga kommentarer om min outfit. En lapp om hur söt och fin min personlighet var. Och alltid signerat puss längst ner på lappen. Som en lågstadie crush. Det blev en liten ego boost. Men jag var lyckligt gift redan. Min fru Emily och jag hade haft en jobbig period några år tillbaka efter att jag hade haft en affär och varit otrogen. Men vi kom över det till slut. Och nu var allting bra mellan oss. Jag tänkte berätta för henne om lapparna. Men jag vill inte oroa henne i onödan. De flörtiga lapparna åkte direkt i soptunnan. Och jag gick vidare med min dag. Jag gav inte de första 10 stycken så mycket eftertanke innan de började hota mig. Den första lappen som gav mig en obekväm känsla kom ungefär 2 månader efter den första. Borta var den noggranna, fina handstilen. Nu var det som att någon hade kladdat argt över hela pappret med stora bokstäver. Nu stod det: varför svarar du aldrig? Du skulle kunna lämna en lapp på min dator någon gång. Det verkar som att du inte bryr dig. Det börjar göra mig arg. Puss. Först skrattade jag åt det, knöllade ihop lappen och kastade den i soptunnan. Idén av att jag skulle lämna en lapp tillbaka till min hemliga beundrare var löjlig. Den hade inte ens nämnt att den ville ha ett svar tillbaka någonsin. Hur sjutton skulle jag veta att de hade gjort min jobbdator till deras egna privata mailbox? 2 dagar senare när jag kom till jobbet satt det 2 lappar på min dator. Den första var samma arga lapp jag hade fått för 2 dagar sedan, knölat ihop och slängt. Någon hade vikt upp den igen, placerat tillbaka den. Under den satt en ny, ren, orynkad papperslapp. Så du bara knölar ihop mina meddelanden och slänger dem i soporna. Vad sjutton är fel på dig? Du brukar ju vara speciell för mig. Men nu märker jag att du är precis som alla andra män jag har träffat. Bara skräp. Puss. Jag kände en mix av ilska och lättnad över lappen. Vem den här kvinnan än var, så kände hon mig inte tillräckligt bra för att kunna döma mig på det sättet. Och samtidigt så kändes det som att det här skulle kunna vara slutet på lapparna. Den gången lade jag ner lapparna i min ficka istället och gick istället och slängde dem efter jobbet i en soptunna när jag skulle åka hem. Vem som än lämnade dem så hade den koll på min soptunna på jobbet. Och om jag nu hade tur så skulle de komma över sin besatthet och gå vidare. Men sån tur hade jag inte. Bara några dagar senare satt en ny lapp på min dator. Den här gången var det neongrön istället för klassiskt gul. Hade de skrivit så jäkla många lappar att deras gula lappar nu hade tagit slut och de fick byta färg. Min hals blev tjock när jag drog loss klisterlappen från dataskärmen för att läsa den. Vi alla har våra brister, men jag är villig att förlåta dig. Snälla sluta släng mina lappar. De här små stunderna betyder så mycket för mig. Och det sårar mig att du inte känner samma. Det är okej dock. Dina känslor för mig kommer förändras över tid. Och om de inte gör det, så kanske jag måste skada någon. Puss. Jag tog direkt lappen till min chefskontor. En av våra avdelningschefer läste den. Och hennes ögonbryn lyftes upp
när hon höll ut lappen framför sig av förvåning. Hon placerade lappen på sitt skrivbord framför sig och drog av sig sina läsglasögon. Hur länge har det här för sig gått, Paul? Frågade hon mig i en bekymrad ton. Jag är inte riktigt säker, sa jag medan jag kliade mig för huvudet. De har lämnat ett dussintal vid det här laget. 2 dussin kanske. Har ni säkerhetskameror på våningen? Nej, sa hon medan hon skakade sitt huvud långsamt. Inga kameror, är jag rädd. Det är för dyrt. Samma anledning till varför de hade fått sparka säkerhetsvakten vi tidigare haft på jobbet. Resultatet av pandemin och budgetnedskärning. Hon gav mig en sympatisk blick och sa åt mig att komma direkt till henne om jag fick några fler lappar. Jag nickade och sa åt henne att jag skulle göra det. Vi båda förstod att det här var det första mötet av flera vi skulle behöva ha på den här frågan. De kommande veckorna fick jag ta flera turer till min chefskontor för att rapportera de nya lapparna som kom. De tjatade ändlöst om hur hjärtlös jag var och hur arg jag hade gjort dem och de våldsamma sakerna den skulle göra mot mig om jag inte svarade snart. Det började bli utmattande. Förra veckan när jag kom till jobbet satt en neonrosa lapp på min dator. Det var bristningspunkten. Lapparna behövde sluta. Cheferna visste inte vem som lämnade dem. Och min arbetsplats gjorde ingenting för att stoppa dem heller. Och vid det laget skulle jag gjort vad som helst för att få ett slut på det. Och den här lappen erbjöd mig ett alternativ. Jag förstår. Du är inte intresserad. Jag ska backa. Men bara om du träffar mig ikväll. Jag kommer vara på den 5:e våningen i parkeringsgaraget. Nära utgången till ditt jobb. Prick klockan 8. Var inte sen. Klockan var 19:58 när jag klev ut ur hissen ut på den 5:e våningen i parkeringsgaraget. Mitt hjärta bultade hårt i min bröstkorg och svett rann ner för min rygg. När jag såg utanför hissen hade jag en klar översyn över parkeringsgaraget mot trappan på andra sidan. Ingen var där, så jag klev ut längre från hissen och började se mig om jag kunde få syn på personen. Plötsligt märkte jag ett rött ljussken i skuggan precis vid dörren. Någon stod och rökte en cigarett i mörkret. Musklerna i min kropp spändes till medan jag sakta närmade mig personen. Min hemliga beundrare var här, ståendes där i mörkret. Hallå? Ropade jag ut. Rök kom från mörkret. Det är Paul. Du ville träffa mig. En kvinna klev ut ur skuggan och slängde cigaretten vid hennes fötter medan hon stampade på den med sin fot. Hon hade en pistol i sin vänstra hand. Det var min fru, Emily. Emily, frågade jag. Vad i helvete gör du? Jag lämnade lapparna som ett test. Några dagar i månaden åkte jag förbi ditt jobb, smög in och lämnade dem på din dator. Jag antar att städpersonalen tror att jag jobbar där, sa hon medan tårar flödade ner för hennes ansikte. Jag trodde efter alla problem vi hade med din affär så skulle du berätta för mig om någon försökte stjäla dig igen. Du lämnade lapparna, stammade jag fram. Vad 17 är fel på dig? Jag ville vara säker på att du aldrig skulle försöka träffa en annan kvinna igen, sa hon medan hon lyfte upp pistolen och riktade den mot mig. Men det gjorde du. Här är du. Och försöker träffa någon enkel person. Emily, du kan inte vara seriös, skrek jag. Jag kom hit för att få dig att sluta. Varför gör du det här? Jag visste att du skulle komma, men hon blev avbruten av polissirener i distansen. Hon såg bort mot distansen när där blått och rött nu flashade. Ringde du polisen? Jag nickade. Såklart jag gjorde, utbrast jag. Jag trodde att någon skulle skada mig om jag... Smällen av ett pistolskott var allt jag hörde innan allt blev svart. Jag vaknade i ett sjukhus. Hela min kropp gjorde ont. Det låg tjocka vita bandage runt hela min midja och mage. En sjuksyster såg att jag var vid medvetande och sprang ut ur rummet för att hitta en läkare. Det satt en poliskonstapel i stolen bredvid mig. Efter att läkaren hade kommit in i rummet så förklarade de för mig att min fru hade skjutit mig i magen och sen flytt från platsen. En polisjakt hade utbrutit, men de hade inte hittat henne.
än. Jag skulle få ha en livvakt på sjukhuset ända tills jag blev utskriven. Men de hittade aldrig henne. Det här var ungefär 5 år sedan. Efter det har jag flyttat. En ny stat, nytt jobb, nytt liv. Det har varit väldigt lugnt på senaste. Men ni förstår, igår åkte jag till mitt kontor en liten stund innan solen gick upp. Och när jag tände lyset i mitt kontor så var den där. En knallgul lapp på min datorskärm. Och där har vi nått slutet på dagens storytime. Vill man veta vad som hände i mitt ansikte så har jag filmat det här till TikTok också. Så den tutorialen kommer där. Men alltså storyn, jag trodde inte det var frun. Jag trodde verkligen inte det. Det var en plot twist om jag någonsin har hört den. Jag hoppas ni gillade storyn. Lite kortare story idag. Men så är det vissa veckor. Men vill man se fler stories eller höra fler stories så finns det alltid på TikTok. Evelins makeup. Glöm nu inte bort att prenumerera och gilla och kommentera videon, det hjälper mig jättemycket att se att ni uppskattar YouTube-storiesarna. Men med det så vill jag tacka för att ni har kollat idag. Vi ses nästa vecka. Hej då!